Välkomna till en video. I dagens video ska vi köra lite Boxing League. Hej Roblox, och det här är basically ett spel när man boxar personer. Och det är typ allt man gör, man boxar personer, man kan köpa nya gloves. Och det är väldigt roligt att spela med kompisar, måste jag säga. Och det är bara ett väldigt, väldigt, väldigt roligt spel, måste jag verkligen säga. Så ja, jag ska väl fighta den här personen kanske. Så vänta, vilken level? Level 12, okej okay. Vi fightar den här personen nu. Okej. Okay. Åh, alltså, sorry om jag inte har... Okej. Okay. Då kör vi. Okej, okay, då försöker vi få han då. Varför? Vad gör han? Oh, jag kan nu. Nu använder han sina attacker. Då kommer jag använda mina attacker typ. Okej. Okay. Bara få lite energy här då. Skojar med mig? Jag missar allting. Oh, han går mot mig nu. Jo, chilla. Okej, chilla. Åh nej! Oh my god, okej. Ooh. Oh, han bara går till mig. Han bara går mot mig. Han kommer. Okej. Okay. Nu tror jag ganska bra, måste jag faktiskt säga. Han är pretty bra på det här. Och hur missar jag den här? Såja. Oho. Ja. Ja. Få bara mig. Och boom. Och du. Jag kan bara. Boom. Ah, han är död. Vad? Det står att han är död. Såja. Okej, okay, alltså, det är bara jag, men jag blev väldigt confused. 1-1 står det. Vi får väl hoppas att den här kan gå bra. Okej, kom igen. Okej, vi fick en bra hit på honom. Okej, sorry. You wanna stay away from me. Nej, jag tror att han kommer. Om han vinner den här, tror jag. Jag tror att han kommer vinna då. Eller han måste vinna. Oh, jävlar. Jädrans bananer. Nej, snälla säg inte att han vann. Oh, okej. Okay. Man vinner en till match allesammans, då... Nej, kom här. Nej. Det där kommer du inte göra. Såja. Nej!
Åh oh, nej, det måste vara en jättebra hit. Okej, kom igen, kom igen, kom igen. Nej, nej, nej. Nej, jag använder den attacken som jag har för. Åh, oh, vi fick en bra hit. Jo, lycka. Åh! Oh. Ska vi köra en till match? Den där matchen var ju ganska lång. Jag tror att vi kör en till match alltså. Eller jo, vi kör bara den här matchen, för den var ganska lång. Men tack så mycket för Nicola. Like, prenumerera om ni vill se mer sådana här boxing-videos. Och vi ses i nästa video. Jag vill bara säga, jag kan inte göra en thumbnail för den här videon. För min lilla dator, jag har inte pixelmeter på den. Eller jag har inte pixelmeter på min stora dator. Det kostar jättemycket pengar. Jag har på min lilla dator, men min lilla dator är uppe i sig. Så, ja. Men tack så mycket för att ni kollade. Like, prenumerera, och vi ses i nästa video. Hej då!